Jag ska använda mina resultat och skriva en räknelag med hjälp av algebra. Och Då ser jag ju här att om jag har 65 multiplicerat med en parentes som innehåller 28 och 39 så är det detsamma som att ta 65 multiplicerat med 28 och addera med 65 multiplicerat med 39. Jag får alltså samma svar så de här två beräkningarna är ekvivalenta med varandra. Alltså kan jag skriva följande att a parentes, b plus c parentes är detsamma som a multiplicerat med b adderat med a multiplicerat med c. Sådär.